här så här. Vi ska ta in alla tävlande. Kom. Mår ni bra? Det är nu vi behöver publikens stöd. Nu ska vi ta till det. Vi har Crazy Motherfucker, Degen, Grey Robber, Nina Fisk och Sabina. Vi har Santa. Vi har Santa. Vi har Skinny McGinn Junior. Vi har Soul, Sweet Home Evil Mama. Vi har Terror och Tack till applåder för fan. Kom igen, applåder!